Jaha hörni, då har det gått en tid till. Så de är lite mer än 3 veckor gamla nu idag, tussarna. Och de är ute och springer. Jag tappar bort 2 av dem. Nej, här var en. Jag tappar bort 1 av dem. Ja, de är bara ute på golvet och härjar och myser. Kolla vad söta de är. Och där är min son. Hej gumman. Oj, nej. Oj. Det är första gången de får vara ute på golvet och springa här nu. Utan... Ja, de är bara runt och härjar. Nu är Mimmi lite sur när hon är utanför buren. Innanför buren går det jättebra. Men... när hon är ute på golvet, då blir hon sur. Eller så är det bara för att hon känns ovan. Jag vet inte. Och Lilltus. Men alltså, de är så söta. Herregud. Men det fattas ju. Nej, men där är det ju. Hej. Nej, men hallå, kom tillbaks. Kom. Stopp. Kan ni hålla er på mattan, eller? Det är kaos här nu. Mimmi, håll reda på dem, okej? Okay? Håll reda på dem. Lilla, den här har ju fått ett namn nu. Jag har kallat den här minsta lilla rackaren för Mini. Men nu har den ju fått ett namn. Men alltså... Oj, hej. Och nu heter han Set Nyckel. Mm, det är namnet. Men alltså, jag tycker att ibland så ser hans fot lite konstig ut. Som att pälsen blir lockig längst ner på foten. Hej, lille tuss. Oj, nu kommer det tillbaks. Nej, de är så satan snabba. Hej. Oj. Du vet, man hinner inte ens med. Man hinner inte ens med. Oj. De är så söta, för de gör ju såna små floppar, eller alltså de springer ju och hoppar i luften. Så som Melvin gör bara när han är superlycklig, så gör ju de hela tiden. Och det är ju så kul. Alltså de ser ju så tokiga ut. Hej. Ta hand om dem nu, håll reda på dem, okej? Okay? Hon är bara hungrig hela tiden. Alltså hon är hungrig jämt. Ja, nu ska jag städa innan jag tappat bort allihopa. Hur många var de nu? Hej, du har ju varit borta ett tag. Kom tillbaks. Den här lilla sparven har inget namn än. Den randiga med en fläck bak i nacken. Usch! Nämen! Arg! Åh, du är så arg. Lilla tussebulle. Usch, jävlar vilket hopp! Alltså! Julius, den svarta. Alltså, han... hoppar som ett psyk. Runt. Sen har jag fått se lite uppdatering på hur stora de är nu. De är ju då typ 24 dagar gamla. Och det är fart, och det är fart, och fläkt, och det är fart. Oj! Jävlar! Så nice. Hallå hörni! Välkommen tillbaks igen. Kaninungarna är alltså 5 veckor idag. Minns inte riktigt när jag filmade sist. Kanske när de var 4 veckor, kanske när de var 3. Jag har ingen aning. Men idag ska vi öva på att klippa klorna på de här små stackarna. För de har börjat få extremt vassa klor. Så att jag kommer försöka klippa dem. Det kommer bli väldigt spännande. Ja, jag ska rigga upp här i alla fall. Kloklippning! Jag har lite olika verktyg här. Det här är ju inte en klosax, det här är en annan liten sax. Här har vi en klosax, rund, boop. Och sen har jag den här klosaxen, och sen har jag en liten kam och en fil också. De här kammen och filen, eller kammen och lilla saxen här, det har jag för att jag vet att några av de här små tussarna har lite mycket päls runt könet. Så att jag ska försöka kamma bort det, för att det fastnar. Alltså de drar med sig liksom Mimmi, alltså mammans bajs. Alltså det fastnar i pälsen. Så att jag måste som vara där och kamma och ha mig lite då och då. Så att jag tänkte, jag hittade de här nu. Jag har ju bara tagit vanlig kökssax tidigare, men jag hade glömt bort att jag hade det här. Se här. Vilken söt liten vara. Men gud, du ser helt galen ut. Det här är Julius. Eventuellt så kommer han att flytta hem till min kompis. Och då kommer han nog att heta sonen. Den lilla sonen.
Det här är då en pojke, hoppas jag. Jag kan dubbelkolla igen. Men gud vad stor du har blivit. Alltså du vet såhär, man inser inte hur stora de är förrän när man verkligen, alltså, han har sett något gulligare i livet. Lilla sonen. Okej. Jag ska bara kika här nu så att det verkligen är en pojke. Where is your penis, bra? Where is your penis? Jo, nej men det här är en snopp. Det här är min första kull. Jag vet skillnaden på han och hona kön på kaniner. Men det kan ändå vara lite svårt. Vi kanske egentligen skulle kunna lägga in en bild på hur de olika könen ser ut. Här. Alltså, hanen har ju lite längre mellan analöppningen och könet. Alltså lite längre. Och sen när man trycker ut det så kommer det ut en liten snopp. Alltså längst ut på toppen så kommer det ut, inte när de är så små kommer det inte ut någon snopp, men det blir som ett hål istället för en spricka. På tjejer blir det en spricka och på hanen blir det ett hål. Och det är väl egentligen ganska logiskt, för att så är det på typ alla djur, en spricka eller en penis. Okej. Hur börjar vi med det här då? The sun of life. The sun. Alltså inte solen, skitsamma. Jag tror att jag tar, eller är det den här som är bättre? Jag vet att jättemånga lägger sina kaniner på rygg, helt på rygg när de klipper klorna, lägger dem. Vissa klämmer även fast öronen mellan knäna. Alltså att man verkligen, ja, det blir ju att han ska ligga med huvudet utåt, alltså. Så att man har bakbenen mot sig. Jag gillar inte det. Jag gillar inte alls att lägga kaninen på rygg. Det är ingenting som är hälsosamt för kaninen. När man lägger en kanin på rygg så hamnar de i ett paralyserat tillstånd. Kommer inte exakt ihåg vad det heter. Men de blir paralyserade och rädda och gör sig redo för att typ bli uppäten ungefär. Eller försöka. Alltså om en kanin slänger sig på rygg själv, det är helt okej. Antingen sitter jag så här med dem i knät, beroende på vilken kanin det är. Nu testar jag att sätta med dem i knät nu eftersom de här är så himla små. Annars så kan jag vara uppe på, ja men typ med dem där ute, så ställer jag dem på burtaket där ute. För då får jag dem en bra arbetshöjd och då kan de ligga på burtaket och det är inga problem liksom. Då har de fäste hela tiden under fötterna. Och det jag gör, det är att jag tar en tass i taget. Nu är det här en svart kanin, så nu syns ju nästan inte för att jag har svarta byxor. Men jag lyfter liksom en tass i taget och bara klipper. Så att de sitter i mitt knä hela tiden. Men den här är lite stor. Kommer jag in här? Bra. Första klippt. Så, det var första fram. Alltså om man sitter det här hållet så kan man ta första bak också. Men hallå, var tog alla dina tår vägen? De bara försvann in i pälsens päls. Så. Ja, men nu har ni fattat grejen i alla fall. Och det här går ju jättebra. Och det går bra när du har en stor kanin också. Hej, hej. Åh, shit. Det går att sätta kaninen så här i knät och klippa utan att lägga han på rygg. Så det är egentligen mitt bästa tips. Nu ska jag fortsätta med alla de andra också. Så det lär ju ta ett tag. Jag kan absolut inte filma allting. Men ni kommer få hälsa på alla små. Hallå, hallå, hallå. Vem är det här? Är det lilla tigger? Här har vi en lurvig kille. Han får ju skit i pälsen där bak i rumpis. Nu ska vi titta på könet. För att han har haft jättemycket problem att det fastnar saker. Wow. Ingenting. Oj. Har du blivit duktig på att tvätta det nu? Får du bort all den här siten? Hej, hej. Små stövlar. Ja. Han ligger ju bara i mitt knä nu. Jag lyfter en fot. Jag menar, det här är liksom, det här är mindre stressande än att behöva hamna i trans och ligga på rygg. 50! Och också lurvig. Och öra hänger och spretar. Alltså det här parabolörat är enormt. Det här örat är jättestort. Alltså det är brett. Om du jämför det här örat, eller båda hans, hennes, det här är en tjej. Oj, oj, oj. Mm. De här öronen är liksom, men det är ingen styrsel överhuvudtaget. Längre päls än de andra.
Den här och Tigger då, som jag hade här nyss, de har längre päls. Ska vi kika på rumpis. Här är det ju fastnat. Ja, ser ni? Kanske lite. Men det är liksom, det fastnar. Du måste bli bättre på att tvätta dig. Här står vi nu i ett val. Hur ska jag göra nu? För att kunna rengöra den här lilla magen. Utan att det ska bli jobbigt. Ståendes. Nej, jag vet inte. Kanske lite halvsittandes. Sittandes på rumpis. Det jobbiga är ju bara att man har bara en hand när man är själv. Här kommer då saxen in i bilden. Och nu hoppas jag att den här saxen är klippbar med. Det värsta man kan göra också när du håller på med dina kaniner, det är att vara stressad. Alltså, eller stressad, eller ja, högljudd ska jag väl säga. Så jag kan inte klippa med vänster hand, jag måste byta hand. Att vara högljudd och snabba rörelser, häftiga, alltså allt sånt där skrämmer ju kaninen. Kaninen är ju ett flyktdjur. Så att du måste liksom hantera dem varsamt, vara försiktig, inte hålla på att skrämma, absolut inte jaga. Utan låt kaninen komma till dig. Och nu liksom när jag klipper det här. Om han sprattlar, det är många som vet när de brukar prata med sina djur. Alla djur. Nej, nej, gör inte så. Du, sitt still, gör så här. Nej, alltså det är typ det dummaste du gör. Till en kanin alltså. Det här är så extremt nära skinnet alltså. Oj, oj, oj. Det här är ju kisstofsen. Ja. Det vart ju bättre när jag tog högre hand. Det vart ju lite lättare att få ordning på det här. Jag kommer ju aldrig någonsin skaffa en långhårig kanin igen. Alltså aldrig någonsin. Det är jättesöt, men du kan inte stanna hos mig för du har så mycket hår. Så. Det blir ju kanonbra. För det är ju som, alltså har ni sett någon sötare än en kaninfot någonsin någon gång? Nej, sen kanske. Vem ringer nu? Ja, vem är det här då? Hej. Och vem är det här? Det här är ju minstingen. Lilla Mini. Söt nyckel. Heter ju den här lilla sparven nu. Kommer inte ihåg om jag har sagt det tidigare i videon. Alltså de här, det här, den här videon blir ju under så många veckor. Så att jag kommer inte ihåg allt jag har sagt. Så ni får, jag ber om ursäkt om jag upprepar mig. Johannes, du får redigera det här så att det blir bra. Det här är i alla fall lilla söt nyckel. Heter söt i förnamn, nyckel i efternamn. Japp. Ja. Minstingen i familjen som ingen trodde skulle överleva. Du var ingen mupp. Du var ingen dvärg-dvärgis. Du var bara jävligt liten. Tur att du fick extra mat. Ja. Alltså det sjuka är att nu när jag ser dem så här så minns inte jag hur de såg ut från början. Hej. Och du har sånt litet huvud. Jag sparade det bästa till sist. Det här är söt nyckel. Vi ska kika också då så att det är en tjej. Hej fötter. Oj, och liten bajs. Liten, liten bajs. En tjej. Du är lite grisig i pälsen också. Ska ta lilla kammen kanske. Så där, nu har vi klippt klona på lilla söt nyckel. Och det blev en liten olycka. Ja, det började blöda lite grann. Och nu var jag ju... Mentalt är jag ju beredd på att jag kan råka klippa i pulpan. Men här var jag helt oförberedd. Vad gör man om det börjar blöda? Ja, man kan antingen ta potatismjöl eller majsena och bara trycka dit. Alltså typ stoppa tassen i majsena eller potatismjöl bara... Det stoppar blödningen. Nu var det här inte så pass djupt så att jag liksom... Det var inte som att hela klon flög av eller någonting utan det var väldigt lite. Men jag tänker att vi kan göra en annan video om det om
om när jag klipper på de andra, kanske. Hej, hej. Men gud, fläker ut könet på nätet, på YouTube. Det blir nästan kaninbar. Mm. Den finaste av dem alla. Biggie. The big. Alltså, Biggie är så stor. Jämfört med, alltså om du jämför med sötnyckel, alltså hur håller jag ens Biggie? Den här ska bo kvar hos mig, har jag tänkt. Och jag har döpt henne till Lady Biggie, a.k.a. Biggan. Bara kolla. Nej, du är fortfarande min Lady Biggie. Vilken tur. Mm. Och det måste vi kamma lite grann, såg jag nu. Det är som från dag till dag på Biggie. Jag vet inte riktigt vad som hände. Jag hörde bara en smäll och jag visste att Melvin var ute. Så att jag var tvungen att springa ut och fånga honom. Så inte han rymde. Nej, Melvin rymde aldrig. Ja, men då ska vi klippa Biggie då. Sådär. Mm, nu har vi klippt alla. Ah. Nu är de ju lite vassare också, de här klorna nu. Bara för att vi har klippt allihopa. Så nu är det sladd. Ja. Lill Biggie. Du är så söt. Det här är nog det finaste jag har. Nästra barberkräm. Ja, men nu har ni fått se hur små tussarna ser ut nu när de är... Vad sa jag nu att de var? 5 veckor. Men jävlar, då är det bara 3 veckor kvar. Sen ska det flyttas. Om det är någon nu som flyttar. Jag har som sagt inte lagt ut någon annons. Spännande. Ja. Så med Biggie kommer ni få se mer av. För att Biggie kommer bo kvar. Ja. Det blir väl kul. Alltså, har ni sett något gulligare i hela ert liv någon gång? Jag tror seriöst inte det. Mm. Lille tussan. Lille tussan. Oj, oj, oj. Ja. Där kan man ju också sitta. Ses.